Bitcoin. Hur många känner sig att man har liksom hört om Bitcoin förut? Okej, okay, det kanske är en dum fråga för när jag kommer hit. Men hur många känner att det här har jag stenkoll på? Det är jättebra, för då finns det ett mål för mig att upplysa er om vad det här egentligen handlar om. Så man kan verkligen säga att det är lite av en het potatis det här. Det skrivs mycket om det i medierna. Ni ser bild på Carl Bildt här. Han var ju här för några veckor sedan på Lio. Han fick frågan, vad tycker du om Bitcoin? Då sa han det här att, jag vet inte så mycket om Bitcoin. Men han hänvisade till vad Anders Borg hade sagt, att man inte bör ha flera valutor i samma land. Det är lite dåligt för nationalekonomin. Men han kan inte så mycket om Bitcoin. Och om inte Carl Bildt kan det, så känns det som att det är vettigt för mig att upplysa om det och informera och föreläsa. Här ser ni något som många kanske associerar till Bitcoin. Industriell skala, att man minar, att man gräver fram Bitcoin. Det kommer jag prata lite grann om på slutet. Det är inte alls viktigt för den som är lite mer vanligt intresserad av Bitcoin. Det här är för de som kan, om man verkligen är duktig på det, tjäna stora pengar på det. Jag kommer till det. Ny Teknik nämnde att Bitcoin är den tredje hetaste tekniktrenden för det här året, för 2014. Efter sådana ämnen som internet efter Snowden, alltså NSA-läckorna, och 3D-skrivare. Så det är den tredje hetaste trenden för i år. Och jag kan inte annat än hålla med. Så vad det här kommer handla om ikväll. Jag får ju, när jag pratar med folk om Bitcoin, så märker jag två saker. Först att man vill veta mer om tekniken. Hur funkar det egentligen? Hur kan digital information egentligen ha ekonomiskt värde? Det är punkt nummer ett. Och sen är frågan, men det är inte så spritt. Varför ska jag då bry mig om det? Det är väl egentligen fråga två. Men upplägget för idag är att vi kommer att prata om hur det fungerar. Varför är den så användbara? Är punkt nummer två. Och sen, hur ser framtiden ut? För valutor är ju viktiga. De kan ju inte bara användas ett år. De måste ju funka i 10 år, 100 år. Så det kommer vi prata lite grann om. Lite kort om mig själv. Jonathan Fors heter jag. Jag doktorerar här på institutionen för systemteknik vid universitetet. Jag är för detta YARE, läst teknisk fysik här vid LiU, och är doktorand sedan 2012. Och med min handledare Jan-Åke Larsson så forskar vi på kvantfysik, kvantkryptering, informationssäkerhet, kryptografi. Och de här två senaste ligger ju rätt nära Bitcoin, så därför jag har fått ett intresse för det på senare tid. Men jag ska säga också att jag är främst ingenjör och tekniker. Jag är inte ekonom och jag är inte jurist. Så det kan finnas folk här som kan mer om de ämnena än vad jag kan. Jag kommer gå in lite grann på de sakerna, men jag kommer inte påstå att jag är superexpert på de sakerna. Så att det kanske finns någon som har någon fråga sen. Kommentera någonting, så ställ det efteråt. Kvantfysik då. Många tänker att kvantmekaniker håller på med djurplågeri. Men jag är ganska snäll mot katter faktiskt. Schrödingers katt. Nej, de kan leva lugnt hos oss. Det är inga problem med katter. Vi kommer inte döda dem med cyanid. Det är lugnt. Hoppas att ingen missförstod det skämtet. Men jag ska börja lite grann med att backa tillbaka till 90-talet, då i alla fall jag var ung. Då fanns det lite sådana internetvalutor. Internet kom jättestarkt. Man skulle ha internet D och internet D. Och man skulle även kunna betala med internet. Med någon form av valuta. Hur många känner igen de här två till vänster? Någon som har minst... Det är ganska allmänt namn. Men Beans då? Någon som har talat om Beans? Bara jag. Jag hörde faktiskt tala om det när det fanns. Det här är alltså virtuella valutor. Notera virtuella valutor, inte digitala valutor. De här gick ju i graven allihopa. Det här är lite speciellt, den är nyare, men det är ganska likt rent tekniskt. Det är samma koncept. En virtuell valuta är att man har en siffra på en server som säger hur mycket pengar man har. Om man spelar spel där man kanske har valuta i spelet som guld. Det är en virtuell valuta. Det är bara en siffra på en server. Det betyder egentligen ingenting mer än det. Men varför är de här valutan så dåliga då, rent tekniskt? Ja, det var en retorisk fråga. De är centraliserade. Alltså det är verkligen ett företag som styr dem. Vi ser, ja men det här valutan som vi skapar, valuta X, Y, Z, den är värd så mycket. Men den finns bara på våra datorer. Du måste lita på oss. Ingen kan ska kunna hacka vår server. Vi gör den jättesäker. Men man kan ju inte bygga en stor, fin, bra valuta med en sån sak. En central server är ju så pass saftigt mål för en hacker, så den kommer ju, till slut så händer det något problem. Att den går ner kanske en timme och då kan ingen betala. Jag menar, det är ju inget bra koncept att bygga en stor valuta på. Så det är tråkigt, det vill vi inte ha. Vi vill inte ha centralisering.
Och så måste man även få tillit till systemet. Och det var just det de här valutorna misslyckades med. De här två första valutorna från 90-talet gick ju grav i dotcom-bubblan. Så de lämnar vi åt historien helt enkelt. Men vad vill vi få till då? Vi vill ha något som skippar centralbanken. Tänk ett valutasystem där inte Riksbanken trycker pengarna. Eller inte Federal Reserve håller koll på dollarn. Går det ens? Och det gör det faktiskt. Och det kommer vi prata lite om nu. En av största, vissa ser fördelar, andra ser nackdelar, är att den här centralbanken i en vanlig valuta kan ju säga trycka på sedelpressen och skapa mer valuta som den vill. Och det går ju inte i de digitala valutorna. Det finns ju ingen person som centralt sitter på en hög pengar och ger ut lite grann snällt till de små personerna som använder dem. Utan då är alla lika delaktiga. Alla har lika mycket röster i systemet kan man säga. Och det görs genom kryptografi. Så vi baserar vår valuta på kryptografi. Man behöver inte lita på någon. Behöver inte lita på någon fiktiv utgivare. Man behöver inte lita på de andra i nätverket. Utan den informationen som du har står för sig själv. Då tänker många, aha, digital information som är värd pengar. Då får man en idé, eller hur? Om jag har en sedel som är värd, eller en bit information, ettor och nollor, som är värd en viss mängd dollar. Vad kan man göra då? Lite halvt. Så här gör man då. Då tre stycken, man kopierar den tre gånger. Då får jag tre gånger så mycket pengar. Det är inte så bra. Men om man har en mängd pengar så kommer man inte kunna multiplicera det. Då kraschar allting. Så det här måste vi undvika. Och det gör vi också med kryptografi. Precis samma sak där. Med beprövade metoder som vi känner till sedan väldigt många år inom krypteringstekniken. Jag ska gå igenom en sak här som är asymmetrisk kryptering. Den är väldigt fiffig och väldigt beprövad. Det här använder ni varje dag när ni surfar med telefonen, går in på internet, vad som helst. Så varje person i nätverket, eller som vill handla eller göra vad som helst, innehar två stycken nycklar. En som kallas publik och en som kallas privat. Den privata nyckeln håller man hemlig för sig själv och den publika ger man ut till alla på nätverket. Så alla ni skulle kunna känna till min publika nyckel och jag har min privata nyckel för mig själv hemlig. Det som händer då är att, ja, först måste jag presentera Alice här. Hon har ett litet meddelande. Och det här meddelandet kan hon då med sin privata nyckel, kan hon signera den och få en signatur. Här. Och då kan jag presentera Bob. Han står här borta. Han är någon annanstans på jorden. Han får det här meddelandet. Och då kan han med den här publika nyckeln som han faktiskt har, då kan han verifiera att det är Alice som har signerat meddelandet. Det är bara Alice som kan signera meddelanden. Men alla kan se att det är Alice meddelande. Så det här är väl beprövat, det här fungerar sedan länge, det här är ingenting nytt. Men det använder vi när vi skapar digitala valutor. Så, nu tänkte jag så här. Om vi börjar från enklaste byggstenarna, ska vi lite steg och steg härleda en digital valuta här tillsammans. Jag tror att det här är ganska pedagogiskt sätt, för då ser ni steg och steg hur det funkar. Så, låt oss testa en sak. Om vi tar de här signerade meddelandena. Alice skickar pengar till Bob. Och då publicerar hon en signerad meddelande där det står: jag skickar en peng till Bob. Låt oss kalla vår valuta för peng, kort och gott. Det här meddelandet lägger hon ut så alla kan läsa. Och det ser Bob, då kan han se, ja, jag har fått en peng av Alice. Det är ganska enkelt, det finns många nackdelar med just det här systemet, men två saker är bra. Bara Alice kan ha gjort det här, ingen annan. Och Alice kan sen inte komma och säga, nej, jag skickar aldrig det här. Hon kan inte ändra sig, den här transaktionen är permanent. Så det är ändå lite bra med den här första versionen. Men, ja, vad kan hända sen då? Alice kan skicka pengarna om och om och om igen. Jag skickar en peng, skickar en peng, skickar en peng. Det kan hon göra hur mycket som helst. Oberoende av om hon har pengar eller inte. Så det är inte så bra. Då måste vi hitta på någonting nytt. Om vi ger ett nummer till varje peng, så gör den unik. Jag skickar pengnummer, vad skriver jag? 163829 till Bob. Den kan de bara använda en gång. Så då har vi gjort en liten bättre version 2. Digital valuta med serienummer. Och då kan den inte spendera dem om och om igen. Det här kommer vi använda. Vi måste ha något sätt som skapar serienummerna på ett pålitligt sätt. Jag kommer komma tillbaka lite grann sen.
Men det vi ska kolla på först är hur de här transaktionerna egentligen sparas i vårt stora system. Det här är en bild på en kallad för liggare, ledger på engelska. Man skriver upp alla transaktionerna i en lista, en efter en, i tidsordning då. Och blockkedjan kommer vi kalla den för. Ni kommer förstå strax varför den heter så. Blockchain på engelska har säkert många hört talas om. Då gör man så här. Både Alice och Bob har en kopia av blockkedjan sedan valutans grundande. Och då skickar Alice pengarna igen. Jag skickar pengar till Bob. Och då kan Bob gå in i kedjan och säga, ja men kolla här. Om vi går tillbaka från början och summerar allting. Då ser jag att Alice har en peng som hon äger. Och den ger hon nu till mig. Jag ser att det här numret, det är hennes peng. Okej. Okay. Jag kan acceptera att få pengen. Bob kanske säljer någonting. Han kanske ger Alice någonting utbyte mot här. Då vill han ju veta att valutan faktiskt är hans sen. Och när det här är gjort så skriver han in i den här blockchain, här liggaren, att ja, pengen tillhör mig, den har kommit till mig. Och då ser alla det. Ja, lite problem här, en parentes, som ni kan ha lite i bakhuvudet, att det här blir ganska stor den listan i slut. Så du måste ha hela listan sen valutans grundande. Vi kommer komma tillbaka lite grann till också. Men det här systemet är inte riktigt tillitligt heller, för Alice kan fortfarande fuska. Låt oss säga här. Alice skickar pengen till Bob på sättet som jag nyss sa. Bob kollar listan och säger, det verkar vara bra. Nu är hon lite listig här, Alice, så hon gör så här. Samtidigt som hon skickar till Bob, skickar hon till killen Charlie här borta. För då kollar hon sina listor, både Bob och Charlie säger att den här pengen till Alice, hon kan ge den till mig. Bra, jag tar emot det och jag ger vad den är för någonting hon vill ha utbyte. Det är så att sådana här distribuerade system som det här valutan som vi håller på att ta fram är, de systemen har aldrig riktigt något som heter samtidighet. Det är väldigt svårt att få till. Så det utnyttjar Alice här när hon skickar. Så samtidighet är ett stort problem. Men en uppenbar lösning nu är att de ska ha snacka med varandra, de här två. Har du fått pengarna? Nej, jag har inte fått. Så nu gör vi istället så här, en ytterligare ny version. Alice skickar en peng till Bob. Han säger att han håller på att få en transaktioner. Men han vill kolla så den är giltig. Han vill se så inte Alice fuskar som hon nyss gjorde. Då frågar han sina kompisar på nätverket. Ja men vad tycker ni? Ser den här bra ut? Kan jag ta emot den här transaktionen? De kollar listan, blockkedjan. Ja men den ser bra ut. Det är hennes peng. Hon har inte gett den till någon annan. Men skulle hon ge den till Charlie uppe så skulle han ju märka det direkt. Ja, säger han. Det går inte. Så då har vi löst det problemet. Eller? Ja. Nej, jag ska bara fråga. Hur kollar man av med nätverket att de inte har gjort mot den här personen tidigare? Hur ställer man av det med andra? Allting som sker skrivs in i den här listan. Ja. Så det kommer man se i så fall. Vad gör du? Du skickar ut en serienummer till dina närmaste kundar och frågar, har du sett det här serienumret? Ja, de skickar en fråga. Har det här myntet redan skickats iväg? Är det okej att Alice skickar det myntet till mig? Och då kollar de listan och säger att ja, myntet ägs fortfarande av Alice. Hon kan inte spendera det än. Jag menar, Charlie skulle märka det, så han har fått frågan. Eller så frågar de andra och de säger att men det här är inte okej. Du kanske kommer till det sen, kommer det... Finns det en viss rapport som blir lite större? Man kan säga att grusmaskineriet kommer alltid säga att det är fel. Grusmaskineriet genom att... Alltid säga att det är inte giltigt. Oavsett vad som händer så är det inte giltigt. Ja, men jag kommer till det precis här. Fast tvärtom. Så att det finns ett sätt att fuska fortfarande. Det är att hon skickar igen, men gör så här istället. Nu är hon lite listig igen här. Hon kan skapa ett botnet. Hon kan... skapa massa datorer, hon klonar sig själv lite grann. Ni som vet nätverk vet att det här är enkelt att göra. Ni som inte vet nätverk kan bara komma ihåg att man kan ju bygga många datorer som bara svarar på alla anropen. Ja, hur ska Bob göra nu egentligen? För vi vet ju inte på förhand vilka de i nätverket är. Vi vill ju kunna fråga folk och lita på det. Så det här är ett problem. Så det Bitcoin gör här och Bitcoin-relaterade systemen är ganska smart. Om
vi ser att det är för enkelt att svara ja på en transaktion eller nej och blocka nätverket. Det är samma system, det är samma problem som vi har i e-posten. Det är lätt att spamma. Det kostar ingenting att skicka ett mejl. Vi måste göra det dyrt att skicka ett nej eller ett ja. Så det som heter nu, det som kommer nu här heter proof of work. Och det är ett väldigt centralt begrepp inom digitala valutorna. Proof of work. Man bevisar att man har gjort någonting. Så idén är att man skapar ett problem. Ett problem som beror på vilken transaktion som är gjord. Där det är svårt att hitta en lösning. Det tar tid. Men när väl en lösning är hittad så är det lätt att se att den är rätt. Alla kan säga att ja, den här lösningen stämmer bra. Och de som vill svara ja på frågan är transaktionen giltig. De måste beräkna ett svårt problem. Skicka lösningen och svara ja. Och det löser vi med hashfunktioner. Hashfunktioner är en annan väldigt väl behövd sak inom kryptografin. Som ni ser här, man kan ta en liten text. Låta den gå genom hashfunktion. Och så får vi ut en textsträng här på andra sidan. Om man skulle ändra texten lite grann, till exempel ä mot e. Det kanske ni inte såg att det var skillnad där. Totalt annorlunda output. Med nästan total sannolikhet så ändras alla bitarna här. Eller blir något helt annat. Och det som är smart här nu är att de här funktionerna är så pass svåra att förutsäga. Så att det är väldigt svårt att hitta, ja men jag har den här hashen. Meddelande, hash. Vilket meddelande måste jag ta för att få det här värdet? Det är ett väldigt svårt problem. Det går nästan inte att hitta. Så de är svåra att reversera, säger man. Man får helt enkelt testa alla möjliga kombinationer tills man får något som passar. Och det är ganska mycket jobb. Det finns ganska mycket kombinationer man kan testa för att få ett visst output där. Så det använder vi som basen till vårt lilla problem. Så givet ett hashvärde, vilket meddelande var det som gav det hashvärdet? Så olika digitala valutor använder olika system för det här. Ni har kanske hört talas om MD5, hashalgoritmen, säkert många har hört talas om. Den är inte så säker längre, så den ska man inte använda. Men Bitcoin använder SHA-256. Den är snabb och den är förmodligen säker. Så länge man litar på NSA och USA och de här alla sakerna. Det finns en annan som jag kommer att prata om som heter Script, eller S-Script. Den kommer kolla lite mer på sen. Den är väldigt minnesintensiv. Den använder jättemycket RAM-minne för att beräkna. Den är så pass ny så den är lite okänd. Men den verkar fungera bra så vitt du vet nu. Så då tar vi de här hashfunktionerna. Och vi tar transaktionerna. Ni såg den här Alice skickat pengar till Bob. Det finns ju ofta många transaktioner i nätverk. Så vi kan packa ihop dem till liksom block. Det är lite olika personer som vill skicka pengar till varandra hit och dit, fram och tillbaka. Ta ett gäng. Sen så tar vi en liten tidsstämpel. Det här händer vid det här klockslaget. Skickar det. Och sen kommer en lilla magiska som heter ett... Förlåt, jag ska säga att man tar ett annat blocks hashvärde också. Det kommer jag komma tillbaka till. Och sen det magiska då, ett nonce. Nonce är en liten siffra, en litet värde, en liten text, någonting. Som man bara lägger till slutet. Allt det här är ju som text. Transaktionerna, tidsstämpel, hashvärde från förut. Och sen ska man då ändra nonce-värdet tills man hittar ett hashvärde som matchar ett visst mönster. Alltså problemet här som vi ska lösa är att de här tre fixar. Vi ändrar den här tills vi hittar ett hashvärde som stämmer överens med någonting. Och det här kräver mycket beräknande. Att hitta den med ett försök är lite minimal. Vi får testa jättemånga gånger. Så det tar mycket tid. Det här ska göras varje gång för varje transaktion? Ja, man packar ihop massa transaktioner i ett. Är det en avstånd eller om man klarar det? Kommer se. Men vad händer? Det händer hos dem som ska bekräfta. Det så kallas för mining. Ni kommer att förstå det, tror jag. Så, man testar nonce-värdena, beräknar blocket. Ett exempel är, om jag skulle ta den här texten nu. Och så testar vi med nonce 0. Och vi vill få ett hashvärde som börjar på med ett antal nollor. I det här fallet har vi 5 stycken nollor till att börja med. Så vi testar olika nonce-värden tills vi har ett hashvärde som har 0, 0, 0, 0, 0. 5 nollor i början, följt en massa text. 0 funkar inte, det är det värdet. 1 funkar inte, det är inte heller 0. 2 är inte heller 0. Och så vidare. Vi testar 770 000 gånger.
Bingo, där har vi någonting. Så det här lilla problemet tog oss nästan 1 miljon hashningar att lösa. Och det är ganska mycket jobb. Men när det väl har lösningen, då ser ju alla på nätverket ganska fort. Det här är en giltig lösning. Så när en person publicerar den här lösningen, då ser alla, aha, den här personen har verkligen jobbat för det. Det är inte bara att säga ja till vad som helst. Den här personen har sagt ja och jobbat för det och skickat tillbaka lösningen. Självklart, de här personerna som gör det måste ju ha en belöning för det. Det kommer att komma tillbaka till. Det är därför det är så lönsamt med mining. Så när man hittat lösningen på block så inkluderar det även föregående blocks hashvärde. Så man får liksom en kedja på allting. Här är en massa transaktioner. Grupperas ihop till ett block. Nästa hashvärde och så vidare och så vidare. Så här blir det en lång kedja som går hela vägen tillbaka till valutans skapande. Långt, långt bort. Och det är därför det heter blockchain. A chain of blocks, en kedja med block. Det här är ett centralt begrepp inom Bitcoin. Så man tar alltid med referens till föregående blocket. Hela tiden. Varje block igen innehåller transaktionerna. Jag kommer vara lite mer teknisk här, men jag kommer strax tillbaka så alla förstår. Jag lovar. Ja, kedjor har ju oftast att alla noder har en uppåt. Man ser alltid ja, men tillbaka ett steg och kommer dit. Problemet är det, vad händer om man får det här fenomenet? Om två olika personer som bekräftar samtidigt skapar varsitt block. Kan inte det vända en gång till? Det kanske blir två block i rad. Vilken kedja gäller? Tänk om vår transaktion ligger här. Hur vet du då att den kommer bli giltig? Ja, då har man en väldigt enkel strategi för att lösa det. Då har man alltid enklaste kedjan. Så om det här kedjan skulle bli längre, alltså sannolikheten att de kommer samtidigt är ganska liten. Men då överger man den korta kedjan. Och alla börjar jobba på det blocket. Och så vidare och så vidare. Så den kommer till att överges. Men om vår transaktion är här inne, då vill vi ju, då är den borta. Så vi måste skydda oss mot det här genom att vänta 6 stycken transaktioner. 6 stycken block ska jag säga. Innan vi ser att transaktionen är giltig. Ni kan sätta er någonstans. Det borde finnas plats. Det finns lite platser här. Och nej, det är väl ganska fullt. Men där i mitten ser jag. Längst fram. Här kan jag sitta. Kom fram. Så, när Bob vill ta emot sina pengar så måste han se att transaktionen här bekräftas av en person. Men så måste även komma 6 stycken block till som följer på det. Och då känner jag mig säker för att det här blocket faktiskt är giltigt. Men om Alice försöker att gräva mynt själv. Om vi skulle gå tillbaka till vårt problem. Alice försöker få Bob att acceptera en felaktig transaktion. Då måste hon ju gräva fram 6 stycken block på rad. Och det gör hon i konkurrens med alla andra. Det finns många som minar, många som vill ha pengarna från mining. Då måste hon vinna över dem 6 gånger i rad för att kunna lura honom. Och det är väldigt svårt. Så Bob kan faktiskt lita på att det här systemet funkar. Och nu, ja. Ja, något som kändes bra. Taget ur en hatt. I princip. Men det funkar hyfsat. Gör. Så nu har vi vårt lilla valutasystem. När Alice skickar pengar till Bob så frågar han sina kompisar nätverket, funkar det här? Och så säger någon ja och levererar ett lösning på 2 problem. Då har ju den personen faktiskt jobbat för det. Och så väntar han en till ska säga ja och en till ska säga ja och en till ska säga 6 gånger om. Och då känner han, ja men nu känns det bra. Nu tror jag att den här transaktionen är giltig. Nu kan jag faktiskt ge den här varan till Alice eller vad det är för någonting. Och då har vi vår lilla Bitcoin-transaktion. Även om Alice skulle ha jättemycket datakraft, bygga en stor server, dra fet mycket ström och få så mycket som 1% av datakraften, det är ganska mycket. Då är det en 1000 miljarders chans att hon lyckas övertyga Bob om en felaktig transaktion. Även om hon skulle ha så mycket jobb på det. Hon måste ha mer än alla andra personer för att kunna fejka någonting. Majoritetsgrävande. 51% attackerna har vissa kanske hört talas om. Då kan hon styra hela nätverket vart hon vill. Och det är farligt. Men det händer i princip inte. Att en person kommer göra så. Ja. Ja, men det blir inte mycket snabbare. Inte på det fallet. Det är ingen faktorisering jag pratar om. Vi kommer att prata mer om mining och sånt där sen.
Så, det här var lite tekniskt. Jag hoppas att inte alla har somnat. Utan ni kommer tillbaka till lite mer hur det funkar. Vi har den här liggaren. Alla skriver in sina transaktioner i liggaren. Alla kan se vad alla har. Det är också en liten poäng. Jag kan se vad du har för bitcoin. Och du har bitcoin. Att du skickar till den personen då och den personen då. Det kan man se publikt. Och så verifierar den transaktionerna med den här proof of work. Och det är många som snackar om proof of work när man pratar bitcoin. Och det är också det som är lite kontroversiellt. För många tycker, drar inte hem massa ström. Hur mycket koldioxid går inte åt för att gräva bitcoin? En väldigt bra fråga. Det här får man hålla på med evig tid så länge som valutan ska leva. Ja. Precis, men det är lönsamt att gräva. De som gräver har intresse av det. Ja. Den här blockchain, det är ju som sagt ganska långt idag. Ja. Idag är den 14 gigabyte stor. Den är 14 gigabyte stor idag. Och då måste alla personer som ska handla bitcoin skaffa hem 14 gigabyte från nätverket först. Det är ett litet problem, är det? Om man ska ha sin plånbok själv. Vi kommer ta frågor sen på slutet. Vi kanske kan, om det inte är något jätteviktigt så kan vi ta dem sen. Men en annan poäng är att alla transaktioner är irreversibla, som vi sa förut. Har jag gett mina pengar till dig så har du dem. Det går inte att som en kreditkort säga, nej, det var inte riktigt meningen. Vänta nu, ta tillbaka dem. Alla som har använt PayPal och försökt sälja saker via PayPal vet att trots att du har pengarna på mitt konto kan de komma tillbaka till köparen om man vill, typ. Det händer inte här. Transaktionerna är permanenta. De kommer aldrig komma tillbaka. På gott och ont. Det här gäller alltid för alla digitala valutorna. Jag kommer att prata lite om just exempel bitcoin. Men det vi sett hittills gäller för alla valutor. De funkar på i princip samma sätt. Mitt föredrag heter ju mer än bara bitcoin. Så kom ihåg det. Det här är inte bara bitcoin. Det finns fler än så. Men vad som gäller för alla är att stor bokstav, det handlar om det jag pratade om nyss, protokollet. Proof of work, mining, blockchain. Det är bitcoin med stort B. Ska vi handla med det har vi lilla B. Då är det valutan. En krona, en bitcoin. Det är litet B. Det är en liten sån här grej som man brukar göra för att hålla skillnad på dem. Men transaktionerna, de är rätt fiffiga. För det enda man behöver är en liten textsträng. Som ser ut så där, ungefär 30 tecken lång. Nu ska jag se om jag kan logga in på min dator. Så. Då kan man skicka till vem som helst. Bara den här nya textinformationen. Man ska komma ihåg att man ska vänta 6 stycken bekräftelser. 6 stycken block innan man använder pengarna. Och det kommer programmet säga till. Det jag kommer testa nu är något som jag fortfarande aldrig fått funka live. Trots att jag testade det här hur många gånger som helst innan. Jag kommer ta min telefon. Jag har en liten slant på den, en liten växelpeng med bitcoin. Och den här lilla textsträngen där uppe, den kan man koda med en sån här QR-kod. En sån här fyrkantig liten kod. Det är en jättesmart sätt att koda information på. Det har ni säkert sett förut. Tack! Jag visste det. Jag tänkte att någon skulle säkert skicka pengarna. Då funkar det. Då har de skickat pengar till mig nu. Det enda den personen visste var min lilla adress. Jag tänkte demonstrera också för att visa att det funkar. Min telefon. Håller upp mot koden. Oj, vad stor den var. Jag håller mot skärmen med en bättre perspektiv på den. Så. Hur mycket vill jag skicka? Ja, men jag vill skicka 2 miljoner bitcoin. 2000 bitcoin. Sänd. Hur många sekunder tar det? Bling! Det var en liten peng. Det var så kul. Jag testar igen. Ja. Mycket bra fråga. Varje block tar 10 minuter när vi pratar bitcoin. Så ungefär en, det tar inte en timme, men det tar några minuter. Gör. Jag måste faktiskt kolla varför det inte är 10 minuter gånger 6. Det är 5-6 minuter ungefär brukar jag ta. Så det är ganska fort. Måste din app vara igång under tiden? Den måste publicera transaktionen. Det måste vara online. Min app måste vara igång. Men inte... Nu förstår jag din fråga. För att kunna ta emot pengarna måste den datorn och den appen inte vara igång. Nej. Utan det räcker med att jag har någon nyckel någonstans och någon skickar pengarna till mig. Och när sen datorn går online och hämtar hem blockkedjan, det händer ju alltid nya saker.
Ja, men kolla här, nu fick jag pengar, ser jag. Den tiden, igår, eller för ett år sedan. Då dyker det upp, då ser jag det. Saldot på kontot. 1 millibitcoin har nu kommit in. Nu ligger på saldot. Obekräftade är så och så mycket. De har alltså inte verifierats helt än. Ja. Hur många decimaler är det? Är det två? Bitcoin kan man dela nästan oändligt mycket. Men idag så sätter man gränsen på 10 upp till minus 8. Alltså 8 decimaler. Jag tror att det är ungefär 8, va? 1, 2, 3. Ja, det är 8. Ja, 10 upp till minus 8. Det blir, alltså det är bara en gräns som är satt. Man accepterar helt enkelt inte transaktioner som är mindre än så. Så jag har alltså fått in, av en vänlig själv, fick jag 2 millibitcoin. Det är ungefär 3-4 spänn. Tack! Någon av er gav det till mig. Vem var det? Du kommer tillbaka om man vill. Så, en liten QR-kod. Oj, nu är det någon som sitter i vägen. Jag tror du har huvudet framför dig. Det är inte intressant längre, vi kan släcka den i skärmen. Så. Men det enda som behövs är alltså en liten bild, en liten textsträng. Vad var den textsträngen? Det var min adress. Det var den här lilla strängen här uppe. Det är ganska tråkig att läsa som den är, men ganska kul att se så här. 30 tecken. Men det var en riktigt smart kille som i december, när Bitcoin började bli lite populärt, visade en liten skylt på en, jag tror det var college football i USA. Fick skylten på ESPN. Någon sekund bara. Och alla Bitcoin-nördar i hela världen bara, wow, en Bitcoin-adress. Jag måste skicka pengar. Han fick in 24 000 dollar. Och sen nästan så alla bara, nej, att inte jag var först med det. Nu är det inte lika coolt längre, nu försöker folk göra det lite överallt. Men den här killen var först och han fick massa pengar. Han har skänkt nästan allting till välgörenhet, ska jag säga. Men lite kraften. Oberoende av, alltså ingen vet vem den här killen är från början. Nu har han gått ut med att det är han. Men alltså, det här är kraften i systemet. Var man den här på jorden? Utan landsgränser, utan någonting. Skicka pengar. Det tycker jag är ganska fräckt. Så, vem skapade det här Bitcoin? Jo, det är faktiskt ingen som vet det. För att namnet Satoshi Nakamoto är ju för sig japanskt. Och han publicerade whitepapern och källkoden och programmet från början. Men det är ingen som vet vem han är. Han var paranoid när NSA och CIA började fundera på vad Bitcoin var för någonting. Och gick under jorden 2010. Fortfarande vet ingen vem han är. Men jag menar, tekniken funkar. Det är som de säger i filmen Inception. Det finns ingenting som sprids eller som smittar lika väl som en bra idé. Så det här är en bra idé. Och folk läste hans artikel. Jag kommer skicka en länk, eller lägga ut en länk till den här whitepapern uppe. Den är väldigt bra att läsa. Den är på 7-8 sidor. Lätt att förstå. Faktiskt. Och det kan läsas av alla er nu, för ni fattar ni systemet. Men förmodligen så bor den killen i USA. Man kollar lite på när han var inloggad, när han skrev meddelanden, när han publicerade källkod. Förmodligen östra USA. Eller den tidszon då. Det är ingen som vet. Ta lite historia. November 2008. Då kom White Paper ut från början. Och han Satoshi gav fram det första blocket. Det kallas för Genesis-blocket. Block nummer 0. Januari 2009. Då föddes Bitcoin kan man säga. Första växelkursen som jag hittade var 1309 XBT. Det här är alltså förkortning för Bitcoin. XBT och ingenting annat. Det var det $1. Ganska värdelöst. Det är inte så många kronor att få för en Bitcoin då. Alltså. Men viktigt, alltid viktigt när man håller på med datasaker är när köptes första pizzan? 10 000 Bitcoin för $25 var pizzaköpet. Jag tror det var ett antal pizzor faktiskt. Paritet till dollar 2011. En Bitcoin, det är ju faktiskt 1300 gångers ökning. Och sen så bara ramlade det på. $1100 handlades i november. En riktig börsrusning kan man säga. Det har inte varit så högt sedan dess. Men om man tänker från 1300 Bitcoin för $1 till $1100 för en Bitcoin, det är ju alltså mer än 1 miljon. Det är ganska mycket ökning. Det blir dyra pizzor. Det är alltså folk som har glömt sina bitcoin och lagt dem på en hårddisk och slängt dem på soptippen. För länge sedan. De var med på det var lite kul. Grävde 1000 bitcoin. Det här är väl inte värt någonting och slängde den datorn. Nu har han försökt hitta den datorn. Men det var för sent. Den var nog slängd och bränd och allting.
Men det var en annan norrman tror jag var som hittade sina gamla bitcoins. Han hade koll på sina backupper. Så han har väl ett antal miljoner. Jag vet inte om siffran var riktigt. Men det var han rik på det. Visst, jättestor risk i början. Hur skulle man kunna veta att det här hände? Jag tyckte att det här var ju, det här är ju kast, det är ingenting att ha när jag var, när det var så här länge sedan. Så jag skulle ju, skulle hängt på. Det har ju hänt ett antal saker under tiden. Kapitonskandalen kanske många känner till. En svensk bitcoinväxlartjänst som i december så kraschade hela sidan och killen slutade ta emot transaktioner och ge ut transaktioner. Och man är ju ganska, man försöker ju tänka på när man handlar med bitcoin att men det här växelföretaget, stämmer det verkligen? Funkar det verkligen? Så, när, så fort den här killen inte svarar på mail, då gick folk och sa det här är fel. Det här funkar inte. Han har lurat oss. Och det kan man säga att han hade. Han har skrivit i Metro killen själv att han fick en psykisk sammanbrott av all press. Och ingen som vet om det stämmer eller inte. Men det var kapitonskandalen. Så håll koll på vilka ni handlar med. Speciellt nu i början när folk försöker lura folk som inte kan så mycket. Det har gått ner sedan dess. $1,100 var max. Det har kraschat lite grann. Det var problem med växlingskontor utöver Capiton, så gick ner lite. Nu stämmer upp på 800. Det som har hänt precis nu, alltså för Mt. Gox. Det är säkert många av er som har hört talas om det som har lite koll på bitcoin. Mt. Gox. Det första riktigt stora växlingsföretaget som håller på med bitcoin. De har funkat bra ganska länge. Men de har haft problem lite nu och då. Så det har varit lite krascher. Idag så har bitcoin gått ner på $700. Men det är en uppgång från gårdagens $500. Så det går 500 och gör det 700. Ja. Eller du säger växling på mer än 200 pengar. Ja, till dollar. Precis. Hur många dollar får man från bitcoin? Ja. Så jag ska ta upp det som hände igår. För att ni som läser DN och SvD har ju säkert sett rubriken för några timmar sedan. Att bitcoin är död. Allting. Det som hände var det här. Mt. Gox. Alltså ett stort företag som många litar på eller bitcoin. Och funkat ganska länge. Det har varit lite strul ibland. De har orsakat lite problem. Så det som hände igår var att det som hände för några veckor sedan var att det gick inte att ta ut bitcoin längre. Det gick inte att få ut sina pengar längre. Folk började fundera, varför händer det här? De svarar inte. Ja. Men du ska få ut. Har de bitcoin? Alltså ett växlingskontor, då växlar du in dollar och får ut bitcoin. Men om du inte får ut dina bitcoin, då bara växlar in. I princip kan man säga. Du kan ha liggande där också en stund för att handla. Ja, det är lite krångligt med, för den ligger i Japan. Och skicka pengar, vanliga pengar är svårt. Men det viktiga här är för att de fick problem. Och de sa inte varför problemet fanns. Och igår, eller häromdagen var det, så gick de och sa, nej det är inte fel hos oss. Det är inte vi som felet. Felet ligger hos bitcoin. Och det vi som har lite koll på bitcoin, vi som forskar på det, vet ju om att det här problemet som de skyller på är fixat och hittat sedan 2011 och väldigt bekant. Det är inget problem längre, men de påstår att de skyller på en sak som de kan skylla på. Så där är medierna hakat på. Och så säger de att bitcoin är dött. Ja. Ja, jag kan inte säga att jag håller med. Vad skulle du göra med bitcoin? Det känns också lite så här otryggt. Jo, men som sagt, men jag kan diskutera sen efteråt. Vi ska ta rast alldeles strax. Men använd inte Mt. Gox. Om ni har hört talas om alltså Mt. Gox har varit ganska på lite länge. Men idag så säger vi använd inte Mt. Gox. Se vad ska jag säga sen. Lite kort bara innan rasten. Hur använder jag bitcoin? Det är en vanlig fråga. Ni såg att jag hade en liten program på datorn här. Nu kan ni installera bitcoin heter. Då ska man ladda hem 14 gigabyte först då. Det kan vara lite krångligt. Men testa det. Om ni inte har för lite bredband hemma. Annat sätt är förstås att ha en online-plånbok. Men jag tror att efter rasten kommer jag prata mer om riskerna med att ha online-plånböcker och liknande. Och prata lite om säkerheten. För som ni hör så finns det lite risker med säkerheten man ska tänka på. Man ska vara medveten om. Man kan bli av med pengarna. Man kan tappa bort pengarna. Men bara lite kort. Det finns ju fler protokoll än bitcoin. Jag nämnde Dogecoin till exempel. Bitcoin är pionjären. Den är 4 år gammal idag. Första är en. Kille kom på det själv. Häftigt. Det kanske finns saker som vi måste titta på fortfarande. Väldigt stor blockkedja. Kanske finns något nytt som kommer runt hörnet. Men jag tror ändå framtiden ligger för digitala valutor. Någon frågar mig. Kommer den med Litecoin? Ja, det kommer jag. Litecoin och Dogecoin bygger på samma system. Det här nya scriptminingen som man kan gräva själv. Namecoin är spännande, alternativt till DNS. Alltså alla adresser som har www framför sig är DNS-adresser. Adresser på nätet. Skulle kunna vara ett
distribuerat sätt att hantera. De har alltså byggt in en sån namnhantering i myntet. Det är väldigt smart. Peercoin, någonting annat. Man har ränta på konto istället för att gräva fram det. Det finns jättemånga sådana varianter. Det är hundratals, tusentals. Skapas nya varje dag. Köp inte en valuta som inte är bra. Köp inte Bitcoin. Det är inte Bitcoin. Det är bara fejk. Alltså, det finns, vem som helst ska skapa en valuta. Men jag tror det är bra med diversifiering. Det ska inte bara vara en stor. Det ska vara ekosystem. Det tror jag är bra. Så aktuella frågeställningen just nu är Ethereum. Det kommer komma här snart. Ett system som utvecklas akademiskt. Som är på gång. Man tänker ut vad skulle kunna vara kryptovaluta 2.0. Vad kan vi göra ännu bättre? Ethereum. Håll koll på det. Ni som är lite framtidssugna här så definitivt håll koll på det. Det är ett Turing-komplett system för er som vet hur det funkar. Smarta kontrakt. Du kan bygga in namnomslagen. Du kan koda precis vad du vill i den här nya valutan. Det ska bli spännande. Skattefrågan är en aktuell fråga. Hur funkar den? Det får vi se. Och varför allt i världen noga med säkerheten? Och se upp för pressens desinformation. Mycket skrivs bra, en del saker skrivs dåligt. Men håll koll på det. Så ni inte sväljer vad som helst. Läs mig på nätet. White paper här. Enkelläs. Bitcoin.org. Bitcoin PDF. Några sidor. Inte så tekniskt. Lätt att förstå. Lite mer djupgående förklaring på protokollet. Den här länken. Kommer här. Jag kommer lägga ut slidesen på nätet om några dagar. Jag ska bara hitta så jag har rättigheten till alla bilderna. Allt det här kommer komma till min hemsida. Ni kan hitta mig genom att googla på mitt namn. Enklast. Och kolla på Ethereum också. Jag sätter tillbaka en sak. Jag ska bara ta sista sliden här. Så det behöver inte vara just Bitcoin i framtiden, men jag tror på digitala valutor. Det är lite som e-post när den kom. E-post har inte ersatt vanlig post idag. Den används både och. Komplement. Och jag hoppas att ni tror att det inte var så svårt att förstå. Hoppas att ni har lärt er lite grann idag. Och det kan vara en global valuta. Tack så mycket. Jag vill tacka för först Lysator för att jag fick komma hit och prata. Det var väldigt, väldigt kul. Vi kommer att ha tid till frågor. Klockan är 7:45 ungefär. Runt 8 så kommer jag runda av och så får vi prata lite mer efteråt. Men ställ gärna frågor. Jag byter tillbaka till URL-en, vem som ser dem.